13-11 i röd och 13-12 i gul. Hur stor andel av veckans dagar börjar på bokstaven T? Så har vi måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Så har vi 2 stycken av 7 dagar. B. Hur stor andel av årets månader har 31 dagar? Så januari, februari, det är inte 31 dagar. Mars, april, nej. Maj, ja. Juni, nej. Juli, ja. Augusti, ja. September, nej. Oktober, ja. September, nej. September, oktober, november menade jag. Nej. Och sen december. Så hur många är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 av 12.